Då ska vi se, då tror jag vi är igång. Hej och välkomna till den här livesändningen. Det här är den första av 7 sändningar som vi på Landsbygdsnätverket gör inom kampanjen Redo att räknas. Jag heter Sara Uddemar och är kommunikatör på Landsbygdsnätverkets kansli. Och jag kommer leda det här samtalet som ska handla om mat i skarpt läge, om hur vi klarar krisen från jord till bord. Innan vi släpper in dagens gäster vill jag slå ett slag för möjligheten att skriva frågor och kommentarer i kommentarsfältet eller chatten här nedanför. Gör gärna det så lyfter jag era frågor under sändningen. Vi spelar också in det här avsnittet för den som vill se det igen efteråt. Då tycker jag att vi kör igång med dagens gäster. Vi har med oss Emma Hansson, Jessica Ullander och Saranda Dacca. Välkomna hit allihopa. Emma, du är vd på Agroväst och bor på en gård utanför Vara i Västergötland. Där har ni både spannmålsodling och djuruppfödning om jag har förstått det rätt. För den som inte har koll på Agroväst, om du förklarar lite kort vad det är ni gör för någonting. Ja men absolut. Agroväst, vi är en klustermotor kan man säga och en samverkansplattform för gröna näringar i Västra Götaland. Och vi jobbar med innovation, utveckling och kunskapsspridning. Och sen representerar jag ju här idag också Gröna Kluster Sverige som är en ideell förening som samlar alla gröna kluster i Sverige då. Jättebra, har vi rätt ut det. Och Saranda, du är beredskapshandläggare på Jordbruksverket och jobbar med uppbyggnaden av beredskapslager för spannmål och insatsvaror. Ska vi bara kort reda ut, vad är insatsvaror för någonting? Ja, en insatsvara är en vara som används i tillverkningen av en annan vara. När vi på Jordbruksverket pratar om insatsvaror så tänker vi framförallt på drivmedel, el, växtskyddsmedel, mineralgödsel, utsäde med mera då, som vi använder inom jordbruket för att producera mat. Jättebra, tack för det. Och så Jessica, sist men inte minst. Du kommer från Lantbrukarnas riksförbund, LRF, där du är regionalt sakkunnig inom livsmedel och arbetsmiljö på LRF Nord. Du ansvarar också för beredskapsarbetet i de 4 nordligaste länen. Och geografiskt finns du i Styrsnäs, tror jag man säger. Styrnäs till och med. Och du har tidigare haft dikor och köttproduktion. Så har vi lärt känna er lite bättre. Kul att ha er här. Jag tänker att vi kastar oss direkt ut i dagens ämne. Vi börjar så här. Hur robust är Sveriges livsmedelsförsörjning idag skulle ni säga? Vi kan börja med dig, Emma. Ja men det sker ju väldigt mycket aktivitet på området idag. Däremot så är ju vår självförsörjningsgrad låg. Och det behövs stora satsningar för att vi ska öka beredskapen. Så att så ser vi läget. Det behövs insatser på flera områden för att vi ska öka beredskapen. Saranda, vad säger du? Nej, men den är väl inte jätterobust just nu, men vi jobbar intensivt med att bygga robustheten. Och det finns vissa sårbarheter som vi behöver fokusera på. Jag tänker framförallt importberoendet som är väldigt stort inom jordbruket. Vi behöver insatsvaror då som produceras utanför Sverige för att vi ska kunna producera mat. Och störningar inom handeln kan ju göra att vår förmåga att producera mat reduceras avsevärt då. Jag tänker på de regionala skillnaderna vi har i landet, att jordbruksproduktionen, matproduktionen är till stor del koncentrerat i södra delarna av landet och det innebär ju ett stort transportbehov för att distribuera maten till andra delarna av landet. Så det finns ju flera sårbarheter som vi behöver arbeta med för att få en robust livsmedelsberedskap. Och vi jobbar med frågan intensivt nu. Och Jessica, vad säger du?
Ja, alltså det finns ju en hel del kvar att göra, precis som tidigare har lyft. Samtidigt så får man väl ändå summera att på de senaste åren, jag började arbeta på LRF 2022 och under de här 3 åren som jag har jobbat är det helt otroligt vad mycket det ändå har hänt. Sen är det klart att man hade velat att det skulle ha hänt ännu mer. Men det märks ju verkligen att nu är det fokus på frågan. Det händer saker hela tiden och mina medlemmar, de står ju liksom redo och vill hjälpa till och är ju verkligen intresserade utav beredskapsfrågan. Det såg vi ju bland annat det här stödet som utlystes i våras kopplat till beredskapsstärkande åtgärder på gård som gick ut med 150 miljoner och det söktes för 60-700 miljoner så att det finns ju ett jättestort intresse från lantbrukarna att bidra och det är ju positivt för det är ju helt avgörande för att vi ska lyckas. Mm. Och du sa där, du har varit, hur många år sa du, 3 år i det här? Hur många år är det som det har varit det här läget skulle du säga? Med intresset eller hur har det sett ut? Men jag skulle säga att det drog igång ganska rejält under 2023. Så att de senaste typ 2 åren har det ju verkligen hänt grejer. Sen är det ju att mina medlemmar är ju lite frustrerade på att det är så mycket utredningar. För det får man ju till sig ibland att men det är bara utredningar och utredningar. När kommer vi att se någonting som vi kan göra skillnad på gård? Men jag tänker att vi börjar kanske närma oss det. Att det kan börja på att faktiskt hända grejer. Och vi ska stanna där i det som pågår redan nu eller som görs redan nu. Jag vänder mig till dig, Emma. Hur jobbar ni på Agrovest för att stärka livsmedelsförsörjningen och därmed också Sveriges beredskap? Ja, men det är ju en fråga som vi jobbar med varje dag, både på Agrovest men i alla regionala kluster runt om i Sverige. Där jobbar vi ju med innovation och utveckling, att det ska komma till tillsammans med näringens aktörer. Vi jobbar med kunskapsspridning och livslångt lärande. Så att det är absolut en fråga vi jobbar med varje dag och till exempel nu så har vi tagit fram ett beredskapsmaterial och en beredskapskurs för lantbrukare som då kan användas på nationell basis. Så att det sker mycket aktivitet som tidigare också har sagt här. Och Sananda, ni på Jordbruksverket är en så kallad beredskapsmyndighet som innebär att ni har en central roll för Sveriges krisberedskap. Vad innebär det för ert arbete med de här frågorna? Ja, men det stämmer. Jordbruksverket är en av 67 beredskapsmyndigheter i landet och det innebär att vår verksamhet är särskilt viktig då för svenska totalförsvaret. Vi ingår i beredskapssektorn, livsmedelsberedskap och dricksvatten då tillsammans med Livsmedelsverket, Naturvårdsverket, SVA och länsstyrelserna. Och vårt största ansvar där är ju att se till att vi har tillräckligt med mat, tillräckligt med säker mat oavsett vad som händer i landet. Om jag fortsätter där, det Jessica och Emma sa tidigare, det har ju hänt väldigt mycket de senaste åren och vi har haft en period när vi har behövt utreda väldigt mycket, det som Jessica nämnde tidigare, just för att se vilka sårbarheter, vilka beroenden som vi har inom hela livsmedelskedjan då. Men vi har ju 2025 är ju lite av en milstolpe för oss inom myndigheten. Vi har ju kommit igång med konkreta åtgärder för att bygga upp livsmedelsberedskapen i Sverige. Jessica nämnde investeringsprogrammet som har varit öppen sedan april i år där jordbrukare kan ansöka om investeringsstöd för att öka robustheten inom sitt företag då, under höjd beredskap och ytterst krig. Och så arbetar vi väldigt intensivt och det kommer ju vara ett intensivt arbete nu till hösten och framöver med att bygga då beredskapslager till jordbruket. Och där har Jordbruksverket föreslagit då att vi ska ha beredskapslager för spannmål och för de här kritiska insatsvarorna som vi behöver till all matproduktion i landet, utsäde, växtskyddsmedel, mineral, gödsel och proteinfoder. Så vi är där nu när vi ska börja bygga. Jag tänker på det här söktrycket som ni pratade om här. Var det någonting som förvånade er på Jordbruksverket eller var det väntat att det skulle bli sånt stort intresse?
Nej, det var faktiskt inte väntat. Jag har inte jobbat med den frågan så mycket, men jag har hört mina kollegor prata om det. Och jag har förstått att i vanliga fall när vi öppnar för olika stöd på Jordbruksverket så behöver man jobba väldigt mycket med att kommunicera ut, annonsera, att det finns stöd att söka. Och så har det ju inte varit i det här fallet. Utan jag håller helt med Jessica där att det finns en jättestark vilja hos företagen att bidra till svenska livsmedelsberedskapen, och det märker vi i olika sammanhang. Så det har varit ett jättehögt tryck, och det är jätteroligt att se att det finns en sån stark vilja. Mm. Så därför hoppas ju vi verkligen nu när höstbudgeten kommer att det kommer mer pengar till det här stödet, i och med att det var så översökt och det finns ett sånt stort intresse så att man inte stoppar upp den här investeringsviljan som finns. Så att det får vi väl se framöver då. Jag hoppas på en till slant så att vi kan fortsätta det här. För som sagt, det var ju rejält mycket översökt. Så att det finns ju många som står och har bra ansökningar och bra förslag på saker de vill göra på gård. Mm. Om vi stannar hos dig där Jessica, om vi går in lite mer på det. Hur jobbar ni på LRF för att stärka Sveriges beredskap genom det ni gör? Ja, alltså det handlar ju ganska mycket om att öka lönsamheten hos våra medlemmar. För det vi har konstaterat allihopa, det är ju att ska vi ha en bättre beredskap så behöver vi ha mer inhemsk produktion. Och då behöver vi få upp vår produktion. Och det finns väl ett antal olika åtgärder för att lyckas med det. Men vill du ha fler företag och en satsande bransch så behövs det ju lönsamhet. Det är ändå grunden i allting. Sen kan vi diskutera generationsskiften och markanvändning och allt möjligt. Men det är ju ändå att det behöver vara en lönsam bransch för att vi ska få den här framtidstron som krävs för att folk ska satsa. Och det ska bli att vi producerar mer mat. Så det är ju liksom knuten i det hela och det vi jobbar med. Och det som är jätteviktigt, som alla kan göra, oavsett om man är lantbrukare eller om man bara är privatperson på affären, det är ju liksom handla svenskt. För det är ju trots allt det som kan vända på kuttingen. Ju mer svenskt vi allihop handlar, ju bättre kommer det ju att finnas möjlighet för vår svenska produktion att få bättre lönsamhet. Och då bygger vi automatiskt bättre beredskap. Mm. Vi fick faktiskt en fråga här från en tittare. Apropå vad vi medborgare själva kan göra för att bidra till landets beredskap. Du var inne på det lite där Jessica. Vad säger ni andra? Emma, vad säger du? Nej, men jag brukar säga exakt samma sak. Det var och en av oss kan göra. Det är ju att handla svenskt. För har vi väl fungerande och konkurrenskraftiga företag i tider av fred så har vi också de bästa förutsättningarna för välfungerande företag när någonting händer. Och sen också använda den, sitter man som politiker till exempel, ha med de frågorna i det uppdraget, så handla svenskt. Sananda, vad säger du? Ja, det är samma svar här också. Varje gång vi som konsumenter handlar svensk mat i våra matbutiker så stärker vi ju företagens ekonomi och ökar chansen att de företagen som vi har idag kan fortsätta arbeta och finnas kvar då när det är kris och krig i landet. Så ja, det är väldigt viktigt att vi köper svenskproducerat mat. Mm. Och sen har man ju också som privatperson, även om man kanske inte är politiker, att det är inspelet, så kanske man är mamma eller har en förälder som bor på ett särskilt boende. Man har ju också möjlighet att påverka sin kommun, för den offentliga tallriken, visst, vi tycker kanske inte att det är en så stor del procentuellt utav maten, men det är ju ändå ett antal procent, och dessutom så är det liksom en säker investering för lantbruken. Att har man liksom så att man säljer till sin lokala kommun till exempel, så är det en ganska trygg part som också kan göra att man törs satsa och öka på mer. Så vi ska inte underskatta vikten och den möjlighet vi alla har att påverka att det upphandlas lokalt även på den offentliga tallriken. För det spelar faktiskt också roll, även om det är en betydligt mindre del än det vi handlar privat i vår tallrik hemma. Har du några knep där på hur kan vi komma till rätta med det problemet? Hur får vi mer svensk mat in i de offentliga måltiderna? Ja, så via LRF så jobbar ju framförallt våra kommunavdelningar med den frågan. För det är de som har liksom direkt kontakter med respektive kommun, och det är oftast där det ligger. Men
Många gånger kan det handla om lite tips och tricks att det kanske inte alltid är det billigaste, men hur sätter man upphandlingarna? Det ska brytas ner på små enheter för att det ska bli intressant för lokala lantbrukare. Man kanske klassar det som en premiumprodukt. Jag har ett exempel från en kommun i Västernorrland där man hade en tävling i en skola med olika recept och sen fick barnen välja det de tyckte var godast och så gav de det receptet en köttfärsbiff namn efter den gården som köttfärsen kom ifrån. Och då visste alla att när det står den här biffen på menyn då är det lokal köttfärs. För att det fanns liksom inte möjlighet att köpa allt lokalt. Men då var det en premiumprodukt och det fanns liksom en koppling till det lokala. Och men det kan också vara viktigt och särskilt när det gäller skolan med barnen att de får den här förståelsen. För ska nästa generation också förstå det här med vikten av att köpa svenskt så är det liksom den här känslomässiga kopplingen också ganska viktig. Där vill jag också ge ett inspel, för här har också Gröna Kloster Sverige precis arbetat fram 2 digitala utbildningar. En för politiker eller personer i beslutande positioner, men också en för kostchefer som kommer finnas möjlighet att gå. Det kommer vara 2 stycken här under hösten. Och syftet med dem är att förbättra dialogen och också öka kunskapen om det svenska lantbruket och hur man kan jobba med de här frågorna i sina olika positioner. Sananda, hur är det hos er? Jobbar ni någonting med de här frågorna eller är det på kommunernas och regionernas nivå? Det är ju Livsmedelsverket som ansvarar för offentliga måltider. När vi pratar beredskap och trygga maten för kris och krig så tänker vi på hela landet. Men jag ville bara säga lite om det här vikten att främja lokalproduktion. Vi jobbar ju på en väldigt hög nivå och man tänker sig då att vid kris och krig så kommer vi ransonera, vi kommer skicka varor till de företag som fortfarande kan producera mat så att vi har tillräckligt med mat då i landet. Men det kommer ju bero lite också på hur situationen ser ut. Är det så att Försvarsmakten skulle avisera då att vi inte kan upprätthålla, vi kan inte behålla delar av landet, då kanske vi inte kan skicka insatsvaror dit. Så det är ju väldigt, väldigt viktigt att ha de här lokala producenterna, att ha de här lokala jordbrukarna då som producerar mat. För det gör ju väldigt mycket i kristider då att man har sina egna producenter lokalt. Så väldigt viktigt att främja dem och att köpa lokalt så mycket det går också. Jättebra. Ja, Jessica, du ville komplettera där. Jo, men och sen eftersom att jag själv befinner mig i norra Sverige så här har vi också den här utmaningen med att vi har väldigt få förädlingsanläggningar och det är ju lite grann utav en sårbarhet i norr. Att det är inte bara att vi har långa avstånd utan vi har också få mejerier, slakterier. Det är koncentrerat till några få ställen som det ska levereras in från väldigt många lantbrukare. Så det är också en ganska viktig del att titta på att men de förädlingsanläggningar vi har i norra Sverige, de är ju verkligen viktiga att se till att de kan hålla igång vid en störning. För annars så är det ju faller hela produktionen. Och det har vi liksom sett exempel på när det har blivit störningar att vi klarar ju inte många dygn i norra Sverige om till exempel mejeriet inte kan ta emot utan då måste vi faktiskt börja skicka mjölken till södra Sverige och det kanske inte skulle gå precis som Saranda lyfter att vi vet inte vad det är för störning vi kan möta så att man måste också titta på de regionala skillnader. Samma när det gäller spannmålslager, vi har ju ingen stor spannmålsproduktion i norra Sverige men det innebär ju inte att vi inte kan ha lager men då behöver man kanske tänka på infrastrukturen kring den att vi behöver även kvarnar för det finns inte naturligt i norra Sverige och så vidare. Men det här vet jag att Saranda jobbar med och vi har kommit inspel så att det är ju en viktigt inspel att Sverige är ett avlångt land och det är lite olika utmaningar på olika delar. Vill du komplettera något, Saranda? Nej, jag håller med och det är ju de här skillnaderna som jag nämnde i början där att det är ju en utmaning att matproduktionen och förädlingsindustrin är ju mer eller mindre koncentrerat i södra delarna av landet. Och så har vi då norra Sverige då framförallt som är helt beroende av transporter från söder för att klara livsmedelsförsörjningen. Och i de utredningar som vi har gjort så har vi ju sagt att vi behöver ha lager i hela landet. Vi behöver ha lager och mat i hela landet. Och i norra Sverige behöver vi ju säkra även kvarnar som Jessica sa. För det finns inga kvarnar där idag till
spannmål då för humankonsumtion, och de bagerier som finns där, de köper färdig mjöl då från söder, så konsumtionsbehovet eller behovet finns inte hos konsument heller, så det behöver vi såklart tänka på när vi bygger beredskapslagren. Jag ser att det kommer en del frågor här i chatten. Jag ska lyfta en här, den är ganska lång, så att jag ska läsa upp den så att alla är med på vad det står. LRF uppger på sin hemsida att Sverige har en självförsörjningsgrad på cirka 50%. I den rapport som Jordbruksverket tillsammans med Livsmedelsverket släppte i juni, livsmedelsförsörjningen i siffror, uppges att livsmedelsproduktionen är tillräcklig för att täcka hela befolkningens energibehov. Hur ska man tolka de här uppgifterna? Vi börjar med dig, Saranda. Ja, den här utredningen som gjordes, jag tror den kom ut i juni, och den visar ju, den slutsatsen som man kan dra därifrån, det är ju att våra jordbrukare är ju väldigt bra på att producera bra mat och säker mat. Dock den produktionen som vi har idag, den är ju väldigt beroende av insatsvaror som vi importerar från utlandet. Och vi kommer ju inte ha den här produktionen vi har idag om vi får handelsstörningar, utan störningar i handeln som kan göra att vi inte får in insatsvaror i landet, att vi har brist på drivmedel eller transportstörningar. Det gör att vi inte kommer kunna producera den maten vi har idag. Och självförsörjningsgraden, det är ju en fråga som vi har diskuterat i flera olika sammanhang. Och det är ju, det finns liksom möjlighet för våra jordbruksföretag att ta ännu mer andelar av produktionen, att vi kan producera mer svensk mat. Men den största sårbarheten är ju fortfarande att vi är så beroende av insatsvaror från utlandet då för att kunna producera den maten vi gör idag. Jättebra. Vill någon av er andra kommentera? Ja, Jessica? Ja, men det stämmer ju, och det man säger då när det är cirka 50%, det är ju baserat på det vi äter idag och det vi konsumerar idag, och den här uträkningen då att vi skulle kunna försörja 14 miljoner människor kopplat till den produktion vi har, den är ju då beräknad på alltså rå spannmål. Så att det kräver ju en alldeles avsevärd omställning i våran kost för att den siffran ska stämma, och visst kan man göra kriskost och man kan behöva göra en förändring, men vi från LRF ser väl att det kanske behöver vara lite mer balanserat för att vi ska täcka vårt behov än bara spannmål. Och så har vi då problemet jag lyfte tidigare med att vi kan inte riktigt nyttja det ens i hela Sverige, så att vi har halva landet då som skulle få riktigt besvärligt, för vi skulle inte ens kunna då använda det här spannmålet om vi inte får upp kvarnar också. Så att det är väl också en fråga om hur mycket man är beredd att ställa om sin kost, för 50% är baserat på det vi äter idag. Så att jag kan väl kanske tycka att det är lite missvisande att säga att vi kan försörja 14 miljoner människor, för att energimässigt kan vi det, men jag tror kanske att lite mer än så behöver vi, och rent näringsmässigt behöver vi fett och så också. Så att, Jättebra. Jag tar bort den frågan där. Ska vi se vad det har. Jag försöker hålla koll lite på vad ni skriver. Det är kul att det kommer jättemycket frågor. Vi har en här. Vi ska se, jag hittade en. Den här. Hur tar vi tillvara att ökar hållbarhet samtidigt som ökar livsmedelsberedskap? Tänker på Mr. Future Foods policy brief på området. Vem vill ta den frågan? Jag kan svara lite generellt utan att gå just in i den policybriefen. Men vi ser ju att hållbarhet är också en förutsättning för att vi ska kunna öka livsmedelsberedskapen. Och hållbarhet och konkurrenskraft går ofta hand i hand, så att vi behöver titta på en helhet när vi skruvar på våra metoder, arbetssätt och så vidare, så att vi både får ökad hållbarhet och konkurrenskraft. Och det ligger också i vårt uppdrag på Agrovest att jobba med de här frågorna varje dag. Så att jag släpper frågan vidare till er andra. Ja, jag kan inte heller gå in på kanske detaljerna där, men jag tänker att det inte finns någon motsättning där, utan vi ska kunna producera bra mat, säker mat, mer mat på ett hållbart sätt, och då tänker vi miljö, social hållbarhet, ekonomisk hållbarhet. Så jag ser väl inte kanske en motsättning där mellan dessa två
delar. Vad säger du, Jessica? Nej, men jag håller med. Jag ser ju också bara att de kan absolut samexistera. Och just det här att vi kan behöva både större jordbruk och mindre jordbruk och olika driftsformer och olika liksom, produktionsformer som gör ju att vi får ju en större resiliens, för vi vet ju inte vad det är för utmaning vi får. Det kan ju vara någon form av smitta också till exempel som vi blir utsatta för, någon svampangrepp eller liknande som gör att vissa grödor klarar sig bättre än andra. Då är det ju bra att vi har liksom spridning och så vidare. Så att nej, jag tycker att de går hand i hand. Mm. Och så kom det upp en annan fråga här. Jag bara betar av dem från kommentarsfältet. Kul att det är så många som tittar som är engagerade i det här. Hur ser ni på den småskaliga odlingen, hobbyodlingen eller försäljningen i liten skala som en resurs eller vilken pusselbit den kan utgöra i beredskapsarbetet? Är detta ett område som kan stärkas och inkluderas i beredskapsarbetet i högre grad? Vad säger du om den, Saranda? Ja, jag jobbar ju inte jättemycket med den här frågan. Jag tror att det finns, att MSB har något projekt när man tittar på den här frågan, och jag tror att det är tillsammans med Livsmedelsverket. Jag vågar inte riktigt svara där. Men jag tänker att utmaningarna kan vara likadana där. Vi behöver fortfarande insatsvaror för att kunna ha den här småskaliga odlingen. Men jag tror att på lokal nivå, för egen beredskap hemma, så kan det ju vara viktigt att ha det. Men jag vågar inte säga mer än så, eftersom jag inte vet riktigt hur det, om det är klart det här projektet som de håller på att utreda. Vad säger ni andra? Kan det här vara ett sätt att bidra? Jag tänker absolut det, men också kanske i form av mer så att säga, kunskap och intresse kring den svenska livsmedelsproduktionen. Att det ökar engagemanget. Så jag tror att absolut, som du säger, viss liksom beredskap, att man har en hemberedskap med lite grann. Men sen att det kanske gör mest nytta i det här att höja engagemanget och intresset för frågan. Vad säger du, Jessica? Nej, men jag håller med att det kanske bygger mer beredskap på individ- eller familjenivå än på samhällsnivå. Men det är ju den här positiva signalen att man vill lära sig att kunskap bevaras. För där har vi ju också en utmaning att vi tappar ju liksom kunskap. Vi har ett antal som är väldigt specialiserade. Men det här med självhushållet som det var kanske på 40-talet, att alla odlade sin potatis och sina morötter. Alltså den kunskapen är ju viktig att vidmakthålla. Och det kanske kommer att bli på andra sätt. Det kanske inte är odla en hink potatis på en balkong. Men man kanske kan gå ihop ett gäng och ändå ha ett potatisland på ett ställe. Och, så att, jag tror att vi kommer att se nya lösningar. Så att all produktion är bra. Men det är inte kanske den här som löser den nationella beredskapen. Men det kan bidra. Men det är mycket möjligt att vi kommer fokusera mer på den här frågan senare. Som sagt, nu är det ju väldigt mycket på den här nationella nivån och åtgärda de största sårbarheterna. Men det är möjligt att vi kommer komma in mer på den här frågan senare också. Tack för det och tack för frågan. Jag såg en fråga här som var till dig, Saranda. Vi ska se, jag lägger fram den här så läser vi. En fråga till dig. En sak är att vara beredd på när någonting väl händer, men man behöver ju även vara motståndskraftig medan saker händer. Utöver att bygga beredskapslager för insatsvaror tittar man även på att bygga inhemsk beredskapsproduktion av till exempel gödselmedel. Vad säger du där, Sandra? Ja, tack Niklas för frågan där. Och som Jordbruksverket arbetar med frågan så jobbar vi ju med att öka robustheten inom livsmedel, alltså jordbruket som vi har idag, den livsmedelsförsörjningskedja som vi har idag. Men lagren kommer ju finnas då i situationer där den uppbyggda förmågan som vi bygger i fredstid och inte räcker till. Så vi jobbar med båda delarna, stärka det vi har idag och förbereda då för kriser och krig. Det finns väldigt många initiativ idag, inhemska initiativ då, där man försöker titta på att ha en produktion av mineralgödsel inom landet. Och
det vet vi inte riktigt hur det kommer att gå. Så vi har utgått ifrån hur läget ser ut idag då när vi pratar uppbyggnad av beredskapslager och hur mycket mineralgödsel som vi skulle behöva lagra. Men självklart är det så att de här lagren behöver avspegla utvecklingen i samhället. Så ju mer robusta vi blir, ju mer motståndskraftiga vi blir, då blir det antingen mer varor i lagren eller mindre då beroende på vad som behövs. Så båda delarna behöver vi arbeta med och min bild är att vi gör det. Mm. Vad säger ni Jessica och Emma om det här behovet? Ja, jag vet ju bara att det finns ju intresse från marknaden att titta på det här. Bland annat så finns det ju ett företag i Skellefteå som håller på att titta på starta produktion av mineralgödsel. Sen är det ju mig vetligen inget som är igång, i alla fall inte i norra Sverige, men intresse finns ju och det är ju alltid positivt när skulle vi ha inhemsk produktion så är det ju det bästa. Då behöver vi inte lagra på samma sätt, men så länge vi inte har det så behöver vi lagra. Men skulle det börja bli satsningar så är det ju väldigt positivt. Mm. Vad säger du Emma? Ja, jag kan bara instämma. Jag håller med. Mm. Jättebra, tack för den frågan Niklas. Vi fick en annan här från Kristina. Vi pratar ofta om att Sverige är ett avlångt land och att det påverkar möjligheter för till exempel produktion och lager. Men det finns ju flera avlånga länder i vår absoluta närhet och jag är nyfiken på hur de och vi arbetar med livsmedelsfrågan i ett beredskapsperspektiv. Finns det lärdomar från till exempel Norge eller Finland? Jessica, vad säger du? Ja men absolut, alltså vi tittar ju ganska mycket på båda våra grannländer. Skillnaden är ju att det ena är ett EU-land och det andra inte. Sen är det ju också så, Finland har gräns mot Ryssland. De har aldrig glömt vad som kan hända. De har alltid bibehållit en väldigt god beredskap. Så ska vi titta på dem så måste vi tänka på att vi ligger några steg bakom. Men absolut, de har mycket bra lösningar som vi kan titta på och det gör vi också. Sen så är det så att Norge är faktiskt också intressant, för även om de inte är med i EU så har vi ett nordiskt samarbete och de har en skillnad mot vad vi har i Sverige, särskilt om man tittar i de norra delarna. Jag tycker ju att norra Sverige är långt norrut, men tittar man på hur långt upp norra Norge är så är det ju betydligt längre. Och de har förädlingsanläggningar över hela landet fortfarande, men de har underkapacitet på produktion. Vilket skulle kunna vara intressant till exempel om vi får problem med ett mejeri, att skulle vi kunna samarbeta med Norge, för de har kapacitet att ta emot mjölk om det skulle bli en störning och så vidare. Och de är liksom också intresserade av det. Så att absolut, vi tittar både på Norge och Finland och tar till goda exempel och försöker hjälpas åt där det går. Jag kan instämma där att samma här. Vi har mycket samarbete med Finland men även Norge. Finland, det här beredskapsmaterialet och den här handboken vi har arbetat fram för lantbrukare, den är inspirerad av det som Finland har och vi har en nära dialog också i liksom förändringar och vad som händer hos dem och så vidare. Och kopplat till Norge så jobbar vi också med många innovations- och utvecklingsprojekt kopplat till exempel både primärproduktion men också förädling. Så att det är jätteviktigt att vi samarbetar över landsgränserna och lär av varandra. Saranda, tikar ni också på de andra länderna? Ja, men precis, att vi samarbetar väldigt mycket, framförallt med Finland. Vi har samarbetat med dem väldigt mycket under utredningarna som vi har gjort med beredskapslager och även nu när vi ska bygga lagren. Finland är ju lite av ett föregångsland när det gäller beredskap. Till skillnad från Sverige så monterade de aldrig ner sina beredskapslager. De har ju accepterat och levt med det här hotet hela tiden och sett till att justera och effektivisera sin livsmedelsberedskap under alla år. Så det är absolut så att det finns många lärdomar att dra därifrån. Samtidigt får vi bilden också från Finland att de tycker att det är väldigt tacksamt och intressant att samarbeta med oss också. Vi börjar det här arbetet nu på nytt och vi tar ju nya tag och utgår kanske från andra grunder än vad Finland har gjort då
eftersom deras lager och deras beredskap byggdes rätt tidigt. Så där känner de också att de har lärdomar att dra från vårt arbete. Jag tänker framförallt hur vi tänker med norra Sverige. Vi förlitar kanske inte oss på samma sätt att kommunikationen, att transporterna kommer fungera, utan vi vill ju ha lager utspridda i hela landet och inte bara där liksom produktion och förädlingar. Så vi samarbetar och det kommer bli mycket samarbete framöver också. Likaså med Norge, nu är vi ju NATO-länder och då kan man ju, det öppnar upp för nya möjligheter då att samarbeta över blockgränserna där. Och vi pratade om det här med lagren, du är inne på det nu också. Jag vet inte om vi har nämnt det tidigare i sändningen, men några exempel på vilka varor det är som Jordbruksverket vill ha i de här beredskapslagren. Vill du dra det lite kort, Anna? Ja, vi vill lagra strategiska insatsvaror då till jordbruket. Det är varor som vi använder i all jordbruksproduktion då, och som vi importerar idag. Utsäde, mineralgödsel, proteinfoder, vilket har jag glömt nu, och växtskyddsmedel. Och målet är att Sverige ska kunna upprätthålla en viss produktion av mat då, oavsett vad som händer i svåra situationer och ytterst krig. Och lagren av insatsvaror och den produktion som vi kan upprätthålla i krig tillsammans med beredskapslager av spannmål ska räcka då för att vi ska få den energibehov som vi har då på 3000 kalorier per person och dygn. Så det är det som är modellen då som vi utgår ifrån. Jag kikar lite på frågorna samtidigt här som kommer i chatten. Vi ska se, vi har en här från Martin. Hur ser ni på tidsaspekten i beredskapsperspektivet? Hur lång tid är rimligt att förvänta sig att Sverige nationellt och regionalt ska klara sin egen försörjning? När kan man anse sig ha god beredskap? Är det något ni har kollat på, Saranda? Jag vet inte om jag förstår frågan rätt där. Vi tänker att vi behöver jobba på många olika sätt. Vi vet ju inte hur en kris kan se ut, hur ett krig skulle kunna se ut. Och vi behöver jobba både med att stärka jordbruksproduktionen, förädlingsledet, se till att vi kan distribuera den mat som produceras i landet. När vi tänker uppbyggnaden av beredskapslager då, som vi tycker är en viktig aspekt i detta, så tänker vi att det kan ta 5-10 år då för att kunna bygga upp den kapacitet som vi behöver i landet. Men det är väldigt svårt att säga när man har en god beredskap, utan det beror ju lite på vad som händer runt omkring oss. Vi behöver nog vara alerta där, öva väldigt mycket och fortsätta jobba för att förebygga åtgärda de sårbarheter som vi har i livsmedelskedjan. Vad säger ni andra? När har vi god beredskap? Ja, alltså det kom ju ett material innan jul här som var lite grann motsvarande om kriget eller krisen kommer för lantbruket. Och där har man ju liksom lister på att man åtminstone ska kunna klara sig 1 till 3 månader. Och då är det nog helt avsevärda grejer, alltså mängden med grejer som du behöver ha på gården. Allt ifrån kontanter till insatsmedel och annat. Så att jag tror att innan vi är där, om det är det man bedömer som god beredskap, så har vi en bra bit på väg. Och där finns det ju också lite andra utmaningar med miljölagstiftning och så vidare. För om du till exempel ska ha diesellager för att klara att hålla igång din produktion så pass lång tid, så är det ju kanske vissa som inte ens idag får lagra så mycket diesel på sin gård och så vidare. Så att, alltså det finns ju liksom utmaningar, så att nu tycker jag vi har en bra bit på väg, men folk börjar ändå tänka på det, och klarar man en vecka så är det bättre än en dag, så all framflyttning är ändå positiv. Vad säger du, Emma? Har du någonting mer där? Nej, men jag håller med i det, och jag ser väl också att vi har en lång väg kvar så att säga, även om det pågår mycket initiativ så. Jag tänker också att just de här, att vi har en ganska fragmenterad livsmedelskedja med alla delar som ska hållas ihop och så vidare. Och där kanske det inte handlar så mycket om lager, utan det är andra saker som också behöver till, så att vi har mycket att fortsätta jobba på.
Och jag tänker också på det här med samarbete är ju viktigt för att hålla ihop landet i en tid av krig eller kris. Finns det några samarbeten som ni skulle önska blev starkare? Om jag frågar dig där, Emma, är det något du har tänkt på där? Ja, men då vill jag ju passa på att lyfta då Gröna kluster Sverige, att vi har regional förankring men också då en nationell struktur. Så använd gärna oss i olika typer av samarbeten. Vi har den här nära kopplingen till lantbruket, både för att hämta in behov men också att föra ut kunskap och så vidare och hjälpa till i liksom den här processen att genomföra de åtgärderna vi behöver. Så att använd oss som resurs både i regionala initiativ men också nationellt. Jättebra. Vad säger du, Jessica? Nej, men det ser ju likadant ut för oss. Vi har ju som hela vägen från riksorganisationen med den samordningen och så ner på lokalavdelningsnivå där de fortfarande finns kvar och på gårdsnivå. Så att vi har ju också möjlighet att så att säga välja ut både produktionsgrenar och regional eller lokal förankring vad det är man behöver få information om. Så vi är ju också väldigt gärna remissinstans eller att man kan fråga oss ifall man behöver inspel. Och så skedde ju också när man tittar nu på lagringsstrukturen för norra Sverige kopplat till spannmål. Så att det är ju väldigt positivt om vi kan hjälpas åt så att det blir bra. Och Saranda, vad säger du? Finns det några samarbeten som behöver bli starkare? Så jag tycker att vi har väldigt bra och starkt samarbete idag, både med länen och andra myndigheter som jobbar med beredskapsfrågor, men framförallt företagen. Det har ju varit utgångspunkten i vårt arbete med beredskap att företagen ska vara helt integrerade i livsmedelsberedskapen. Och som jag sa initialt där så finns det en väldigt stark vilja från företagens sida att bidra. Och det samarbetet kommer vi behöva fortsätta ha och fördjupa och skapa förtroende för varandra, tillit för varandra. För staten kan ju inte göra saker själv. Det är ju företagen trots allt, det är de som producerar maten och där behöver vi jobba ännu mer tillsammans, öva systemet, åtgärda olika fel eller sårbarheter tillsammans. Så ja, ännu starkare samarbete där tror jag på. Jättebra, stort tack för det. Det har faktiskt blivit dags att börja runda av det här samtalet. Jättespännande diskussioner det blev och jättekul med så mycket frågor och kommentarer i chatten. Jag ser att det har varit väldigt aktivt där. Då säger jag tack till er, Emma, Sarandra och Jessica för att ni var med i den här sändningen. Tack så mycket. Tack så mycket. Och tack också er som tittare såklart. Det här var alltså den första livesändningen i vår beredskapskampanj Redo att räknas. Nästa sändning är om 2 veckor, den 17 september. Och då ska det handla om civilsamhällets roll i beredskapsarbetet. Missa inte det. Och för dig som vill förkovra dig ännu mer i det jobb som våra medlemmar gör kopplat till beredskap så kan ni kika in på landsbygdsnätverket.se/redo. Där hittar du massor av artiklar och poddar och alla kommande livesändningar som den här alltså. Då säger jag tack för idag och på återseende.